Det som kommer ske nu, det kommer bara ske här och nu. För första gången tillsammans på scenen, Mikael Wiehe och Lasse Stefans! Välkomna! Tack Petra! Hej! Hej! Kramas. Oj, nu är det kramkalas. Hej, hej. Och så tittar vi utåt. Kompis. Ja, jag har förstått det. Hur träffade ni varandra? Ja, första gången jag träffade Mikael så var jag väl 14 år och var inne på sommarlustiga Kristianstad och lyssnade på Hoola Bandoola. Jag tyckte han var redan då fantastisk. Var du på konserten eller? Med Hoola Bandoola. Ja, okej. Första gången jag träffade Olle, det var när han ringde mig i telefonen och frågade om jag hade en låt som passade honom. Det hade jag inte. Men sen hade jag. Sen hade han. Men nu har ni gjort en låt ihop. Absolut. Ja. Vem var det som ringde först? Jag ringde han först och frågade, för han hade gjort en förbannat bra låt som heter Jag vill bara vara en gammal man. Och så ringde jag han och frågade om han kunde skriva något liknande till oss. Hade inte tid, han var på turné, så gick det 2 år. Sen ringde han mig. Så att nu har jag gjort det, Jönsson, sa han. Så att... Vad roligt! Ska vi spela den för jag dig? Jag är så himla nyfiken på vad det här är för någonting. Kör vi nu. Det blir fantastiskt. Varsågoda! Jag tänker inte coola vippen. Jag tänker inte lämna in. Tänker inte ta ni skylten. Jag tänker leva lite till. Jag tänker inte sakta farten. Ingenting är kört, för det är kört. Så jag stampar hellre med på gasen. Jag tänker leva tills jag dör. Maestro! Jag tänker inte reparera. Jag tänker inte stryka flaggen. Mitt sista ord är inte sagt. Jag tänker inte stå i skuggan. Jag tänker inte hamna utanför. Jag tänker inte smita undan. Jag tänker leva tills jag dör. Jag tycker döden verkar trist. Om vi nu alla ska den vägen vandra, så kan jag gärna vandra sist. Och tills den dag